Hej hörni allihopa och välkomna hit till det här programmet som är ett i en serie program där vi samtalar om viktiga frågor kring utrotningshotade djur. Vi gör det tillsammans med experter från Kolmårdens djurpark och vi gör det med utgångspunkt från djurparkernas roll och varje gång också med utgångspunkt från ett specifikt djur. Idag samtalar vi kring varför djurparker finns överhuvudtaget. Och vi gör det utifrån ett av våra mest mytomspunna djur, tigern. Tigern som idag är väldigt nära utrotning. Och ja, det är väl till och med så att flera av underarterna är redan utrotade helt och hållet. Ja, 300 arter är redan utrotade tyvärr. Mm. Och där har vi också den sydkinesiska tigern som är utrotad i naturen. Mm. Men fortfarande finns kvar i djurpark. Så egentligen nästan 4 arter. Just det. Säger alltså Sara Sophitia som är djurvårdare och Thomas Lind som är djursamordnare. Och på 100 år så har antalet tigrar minskat med 90%. Du Anders Karlsson är hållbarhetschef på Kolmården. Vad är det som gör att det finns så få tigrar kvar i världen? Ja, om man ska titta på det lite mer generellt så är det väl så att överhuvudtaget så har trycket på naturen på det här klotet aldrig varit så hårt som det är just nu. Vi är många fler människor på klotet än mer än vi någonsin har varit och var en av oss gör av med kanske 10-15 gånger så mycket material per person så att säga jämfört med för 50-100 år sedan. Och det gör ju att våra naturresurser är kraftigt ansträngda och det här drabbar ju även förstås de djur som finns i naturen. Sen är det ju så att vi mera direkt går på djuren och nyttjar dem och skjuter även de som vi har som utrotningshotade djur, vilket jag vet att du Thomas vet en hel del om också. Ja, tjuvjakten är ju väldigt utbrett och där drabbas ju tigern också. Där tigerns kroppsdelar är väldigt värdefullt i den östasiatiska medicinmarknaden. Men hur kan det vara så? Vi är ju, ska ju föreställa moderna människor. Vi vet ju alla de här sakerna och ändå... Ja, vi är mer och mer medvetna, men det här är en gammal tradition som fortfarande lever kvar tyvärr. Och i det här sammanhanget blir det väldigt tydligt hur viktigt eller hur stor del okunskap är i världen. Att vi vet inte. Det är väldigt många som inte vet. Och om man inte vet vad ens egna handlingar gör med djuren i naturen, då är det svårt att sluta med de här bitarna också. Mm. Jenny Wistander, du är utbildning- och forskningschef på Kolmården. Ja, det låter som att man måste fortsätta informera och utbilda människor på det här onekligen, eller hur? Absolut. Mm. Och redan där är vi inne på ett av syftena med varför djurparker finns i allmänhet och Kolmården i synnerhet. Men kan du beskriva lite mer om hur vi människor förstör vår miljö för inte bara oss människor som också är djur utan andra djur i allmänhet och kanske också tigern i synnerhet. Vad säger du Anders? Just på grund av att vi är så här effektiva att överleva och använder så mycket material så måste vi ju precis som vi pratar om här bli mycket mer kunniga i vad vi kan göra mot naturen för att vi inte ska konsumera slut på den. Och det finns ju sätt att bedriva hållbart skogsbruk men det är ganska avancerat, mycket saker att tänka på och kanske också lite dyrare. Det handlar om den väv av system som vi lever mitt i som egentligen inte är anpassade till att vi ska vara så här duktiga på att överleva som vi är. Och vi måste lära oss att handskas med vår egen styrka skulle jag vilja säga. Det låter som en stor fråga och det är det också. Men det är där någonstans det är där någonstans det hamnar. Jag brukar tänka faktiskt på en kolmårdssymbol som vi har, Bamse. Den som är stark måste vara snäll. Just det. Och precis på samma sätt måste vi tänka när det gäller naturen. Mm. Världen möttes i Paris för inte så länge sedan. Kortfattat bara, vad säger du om det avtalet? Gav det hopp eller vad kände du? Ja, det gav hopp. Därför att om vi tittar på det avtalet som inte blev av egentligen 2009. Det var ju ett totalt mörker. Där kunde man inte komma överens alls. Nu är man mest medveten om att vi måste jobba med klimatfrågor. Och alla är beredda att säga att ja, men vi kommer att ägna det här tid och resurser. Sen att omsätta det i praktisk förändring är ju en jättestor fråga i sig då. Men det är i alla fall bra att man är överens om att nu ska vi göra någonting åt det här. Och jag tycker vi ser tecken på klimatförändringen och vad det kan kosta oss tydligare och tydligare för varje år. Och det kanske är hemskt att säga men det kanske är de alarm
klockorna som vi behöver ha för att och samlas och vara kreativa kring det här. För det finns en massa lösningar också. Mm. Man får ju dagligdags rapporter både från Asien och Afrika. Och nu snackar man med kanske oftare om de här mer välkända djuren. De stora djuren som elefanter, noshörningar och tigrar som skjuts varje dag. Och det är ju faktiskt så att även i Sverige så har vi ju djur som är utrotningshotade och kommer försvinna. Vad ska vi göra då? Vad krävs då för att människor ska vakna, tror ni? Och verkligen förstå och vilja ta det här steget som är så viktigt. Det gäller att skapa ett intresse, tror jag. Inspirera folk att vilja bevara de här arterna som vi har här. Jag tror mycket handlar om att man måste få en känsla för det man vill bevara. Och där tror jag... Ja, förlåt. Precis vad det som Sara sa, just med känslan. Jag vill bara flika in att det är känslan som är så viktig. Precis. Mm. Att vi hittar den här känslan i hjärtat och inte bara lär oss saker om vad som kan hända ute i naturen, utan att man verkligen engagerar och inspirerar genom att ge människor en känsla av hopp också. Mm. Det är det som djurparkerna kan spela en väldigt viktig roll, att informera och inspirera. Och tigern som art kan inspirera väldigt många människor att det här är ett fascinerande djur som vi vill ska finnas kvar. Och djurparkstigarna kan bidra med mycket också för att rädda sina vilda släktingar där ute. Men varför är det så farligt om en eller två eller tre underarter försvinner då? Vad innebär att vi människor påverkar naturen som vi gör? Det är ju inte bara en eller två eller tre underarter som försvinner, utan biologiska, alltså arter försvinner ju intakt som aldrig har skett utan att det har varit någon riktig naturkatastrof på klotet tidigare. Vårt sätt att leva leder till en utarmning av den biologiska mångfalden, och där försvinner både intressanta och för oss kanske mindre intressanta arter, men som har en enorm nytta i de här ekosystemen. Så att frågan är generellt så att det bara rasar bort arter just nu. Och det är ju inget kul alls, utan många, både av nyttoskäl, men också tycker jag det är sorgligt att så här fascinerande djur inte ska finnas kvar eventuellt. Noshörningarna ser vi nästan framför oss hur de försvinner just nu. Tigrarna ligger väl ungefär på samma slutande plan. Och lösningen då? Går det att komma med någon lösning? Det finns. För vi har pratat om utbildning och information och så vidare, men... Nej, men det är ju egentligen är det att vara mer resurseffektiv, skulle jag vilja säga, från ett hållbarhetsperspektiv då, som man ska göra det lite lätt för sig och prata inom sitt eget område. Att vi kan ha ett bra liv utan att göra av med så mycket material och prylar. Det finns massa sådana lösningar. Jag brukar också jämföra det här med att förr i tiden så hade man några meter LP-skivor i sin hylla med mycket material. Idag har man hela världens musik i sin ficka. Och det är inte något material alls. Det går alltså att hitta lösningar, att få nyttor och upplevelser utan att man behöver göra av med så mycket naturresurser. Men då gäller det att ställa om affärsmodeller och hitta andra sätt att dela på resurser som också är en trend just nu. Att vi, car sharing, att vi bor hos varandra istället för att hotell tar upp. Mm. Alltså det finns en trend, det finns trender i rätt riktning, men de går ju inte riktigt så fort som de behöver just nu. Det gäller nog att hitta också kombinationer av olika lösningar och inte vara nöjd med att men vi har utbildning och vi inspirerar människor. Vi ska inte vara nöjda med det, utan hitta hållbarhetslösningar på olika sätt och kombinera en mängd olika faktorer i det. Och rädda tigern kan vi säkert göra, men det måste finnas platser där den ska kunna leva också, för den kräver väldigt stora utrymmen. Ja, ni på Kolmården talar ju om att i den bästa av världen så finns inte Kolmården eller andra djurparker. Djurparkerna spelar ju en viktig roll idag, även våra tigrar som vi har på Kolmården, som en resurs för deras vilda släktingar. Det är inte, man får inte se tigern i djurpark som ett substitut, utan vi måste ju satsa på de tigrarna som finns där ute idag, att det är de som ska överleva. Och där kan ju våra tigrar hjälpa till väldigt mycket. När vi söver en tiger hos oss till exempel, så vet vi vilka bedövningspreparat som är bra och vilka då preparat som viltvårdarna ska använda för att söva en vild tiger till exempel, för att riskera så lite som möjligt. Mm. Fler exempel på där ni kan göra nytta för tigrarna i det vilda? Ja, utbildning är väldigt viktig. Jag tänker mer handgripligt sådär på tigrarna. Sådär, om ni... Ja, vi vet ju ålder på våra tigrar till exempel. Om vi har en tvåårig tiger och vi vet hur stora tassarna är på en tvåårig tiger, så ser man sådana tassavtryck ut i naturen, så vet man ungefär den här tigern som har gått förbi här, den är ungefär två år gammal.
Radiohalsband sätter man ju på många vilda djur idag för att följa hur de lever. Vi kan mäta halsstorlek på våra tigrar för att veta exakt vilka mått som kanske behövs för. Vi kommer att gå in lite mer på exakt vad ni gör. Och så, men man talar om det här bevarandet då. Berätta, hur går det till? Djurparkerna är runt om i världen, framför på tiger till exempel, det finns ett bevarande projekt. Det finns över 300 djurparker runt om i världen som har amurtiger, som den underarten som vi har på Kolmården, som samarbetar. Det finns en koordinator som koordinerar hela det här programmet. Vi vet vilka tigrar som passar bra genetiskt. Att den här hannen från Kolmården kanske passar bra med den honan i London Zoo till exempel. Så på så sätt så bevarar man genetisk bredd för framtiden då. Så att Så det finns ju idag till exempel fler amurtigrar i djurparken än vad det finns i vild tillstånd. Så att våra tigrar kommer att kunna spela en viktig roll. Men huvudsyftet är idag att rädda dem på plats. Såklart. Mm. Ja. Men det är inte så att man går inte ut och fångar vilda tigrar eller vilda gnuer eller vilda noshörningar eller vilda snöleoparder och tar dem till djurparker, eller? Nej, det gör man inte längre. Det gjorde man förr i tiden, gjorde man så. Idag så har man mycket mer utbyte mellan olika djurparker. Så att det viktigaste är att hålla djurparkspopulationen med friska gener och undvika inavel så mycket som möjligt. Mm. Jag vet också, jag som är väldigt intresserad av djur, när jag besöker djurparker, oavsett om det är Zürich eller New York eller London eller runt om i Sverige, så är det en väldig skillnad på djurpark och djurpark. Jag skulle vilja säga att Kolmården är snarare som en nationalpark i jämförelse med många andra. Är de här mindre, vad jag skulle säga, mindre riktiga parken eller mindre vettiga parken, är de också med i de här avelsprogrammen och finns med och delar ut, ja, hjälper till, eller hur funkar det? Ja, alla är med och hjälper till på sitt sätt. Och djurparkerna blir bättre och bättre för varje år. Vi lär oss nya saker hela tiden för att kunna hålla våra djurparker, eller djur på ett bra sätt i djurparkerna. Men visst är det så, Thomas, att det inte bara bevarande inom djurparken som gäller, utan Kolmården och andra djurparker arbetar även med att hjälpa den vilda populationen? Ja, Kolmården samarbetar med flera organisationer runt om i världen för att bevara och rädda djurarter i det vilda. Snöleopard är en art i Mongoliet där vi samarbetar med en organisation. Och Nigeria är vi också involverade i att försöka rädda Cross River-gorillan som lever där. Mellan gränsen Nigeria och Kamerun. Menar du alltså att den forskning, den kunskap ni samlar på Kolmården bidrar på det sättet till att rädda i det vilda? Är det så du menar? Ja, absolut. De använder ju våra djur också som resurs. Sen vi har ju snöleopard på Kolmården också. Där kan man ju lära sig mycket om hur man ska använda resurserna är det vilda också. Det är ett spännande projekt som pågått under åren, det här med att återinsätta vicenten. Ja, vicenten är en art som räddades tack vare djurparker. Den försvann helt i vilda och tack vare djurparker räddades den kvar. Och idag har man planterat ut dem, eller återplanterat dem i många ställen i Europa. Kolmården har bidragit med 3 djur till Rumänien här om året. Men då sätter man tillbaka djuren i den miljö där de faktiskt fanns tidigare. Men om man ska vända sig till dig, Anders, så är det så att många av de miljöer, habitat som en gång har funnits kommer ju inte finnas i framtiden. Därför att vi har förstört så mycket och skövlat så mycket. Så hur kommer det funka? Så är det. Vi måste ju bevara vissa miljöer i typ naturreservat, nationalparker och sådana saker för att det finns ett värde i det, men visst, vi kommer att transformera om. Vi kommer att få nya biologiska mångfalder. Jag tycker man ser nästan under min livstid att djuren har flyttat mer och mer in i stan till exempel. Vilket jag tycker är superspännande faktiskt att titta på. Så visst kommer den framtida biologiska mångfalden att finnas i andra miljöer än de vi har idag. Sen kan vi ju även designa städer. Planera städer så att det blir lättare för vilda djur att kunna sprida sig, träffa andra populationer på andra ställen så vi får livskraftiga populationer av olika djur. Så det finns en massa saker som vi kan göra och det kommer att vara en blandning av nytt och gammalt. Mm. Och ett måste. Ett måste, ja, ett måste är. Mm. Ett annat konkret projekt som Kolmården har bedrivit, det är ju med tigrar borta i Ryssland där du har varit inblandad, Sara. Berätta.
Precis. Vi stödjer ju Phoenix Fund som en rysk naturvårdsorganisation som arbetar i ryska fjärran östern med att rädda just amurtigen som lever där. Och jag och min kollega Marie har ju haft turen att få besöka det här projektet och uppleva på plats vad det är de faktiskt gör i Ryssland. Och det är en massa grejer de arbetar med. Inte bara just det här att bevaka en park. De har ju dels flera nationalparker och naturreservat som de hjälper till att skydda med hjälp av parkvakter som åker runt varje dag året runt och patrullerar i parkerna. De har kameraövervakning och gör jättestort arbete där med att fånga upp just den illegala verksamheten. Dels att man ju såklart inte ska skjuta tigen, men alla andra arter där i parken går ju också under samma skydd som man kanske också vill jaga. Om man vill ha kött hem eller om man vill sälja det på annat sätt. Man skyddar hela naturen där. Så det var väldigt häftigt att se. Men just att de också arbetar med att påverka politiska beslut. Och som Anders var inne på här, att man bygger kring städer just för att underlätta för djuren. På samma sätt bygger man ut i naturen. Istället för att bygga vägar rakt genom passager där djur ofta går, så bygger man dem kanske under bergen istället. Och det fick vi också se ett exempel på, deras första tunnel de höll på att bygga där, som nu idag står klar. Så det är massa olika saker man ser. Mm. På vilket sätt bidrar Kolmården till det här då? Vi pratar ju dels om tigrar dagligen och informerar våra gäster om det här. Vi har speciella guidningar där vi pratar extra mycket om det här, då en timmes guidning ungefär. Och där vi informerar om att man kan bli fadder till tiger och då skänka pengar varje månad om man så vill, eller skänka en engångssumma till det här projektet. Och då är det väldigt viktigt att kunna beskriva det bra för att folk ska veta vad det är de faktiskt lägger pengar på, så att det inte bara att det är något halvdåligt projekt, utan det här är faktiskt riktigt bra. Och det har vi sett med egna ögon. Och vart går pengarna då? Ja, pengarna går ju till hela det här arbetet. Och det vi får mycket rapporter från är ju nationalpark som heter Sovtigra och ett naturreservat som heter Lasovsky. Och just där går ju pengarna till att de här parkvakterna kan åka runt och bevaka. Men det går också till forskning inom området. Man har mycket kamerafällor och sånt för att kunna bevaka hur stora populationerna är och så vidare. Utbildning i skolorna är ett också som Phoenix jobbar mycket med. De åker ut och informerar i skolor. Så att det är jätteviktigt. Mm. Och det är också AMU-tigrar som ni har på Kolmården. Mm. På vilket sätt kan det bidra till den vilda populationen? För jag tänker avel till exempel, men även andra saker. Jag tror människor kan bli väldigt inspirerade av att se en tiger. Om någon aldrig har sett en tiger överhuvudtaget och komma till Kolmården och få se, känna lukten av en tiger, så blir man väldigt engagerad, tror jag. Och då är man kanske beredd att lägga några kronor till Kolmårdens insamlingsstiftelse för att hjälpa till. Mm. Och just att inspirera det här engagemanget är ju verkligen ett av våra allra viktigaste uppdrag och viktigaste uppgifterna. Och vi tar ju emot både alla våra gäster som kommer till oss när vi har öppet, men vi tar också emot skolklasser och olika grupper ända från förskoleåldern upp till universitetet och företag och så, som vi verkligen kan både utbilda och informera och framförallt engagera för djur och natur. Men det är så skönt att höra att det inte längre är enkom bara för att visa upp djuren, utan det finns ju ett annat syfte med det. Berätta kort också om forskningen, för det är ju också inte bara det dagliga arbetet där ni lär känna djuren och ni tränar dem på olika sätt. Och det kommer vi prata om i ett annat program, just med träning och vad det innebär. Det handlar inte om att de ska lära sig jonglera med bollar i första hand, utan det är ju för att de ska få träna sig att vara så naturliga som möjligt. Men det bedrivs forskning, så berätta lite om det. För det tycker jag är spännande och inte alla som vet om ju. Nej, precis. Absolut. Och forskningsmöjligheterna är ju oändliga i djurparken egentligen. Vi har ju så mycket spännande djur och forskare runt om i världen som har speciella frågeställningar. Istället för att åka ut i naturen och testa olika metoder, så finns ju djurparkerna som en väldigt bra resurs för forskarteam att faktiskt utarbeta metoder till exempel som sen kan användas för att rädda djuren ute i naturen. Mm. Som vi pratade om förut, till exempel titta på tassavtryck eller testa ut halsband som man sen kan ha radiosändare på och så vidare. Så det finns väldigt mycket möjligheter för det. Känner du, Sara, att den forskning som Kolmården bedriver, att ni har kunnat bidra med det också i det här tigerprojektet som du nämner?
Ja, det har vi nog kunnat göra. De har ju frågat oss ibland om vi kan hjälpa till med olika saker. Så vi kollar, som Thomas säger, tassa och tryck. I andra projekt har vi mätt spillning från snöleopard för att de vill ha storlek på det. Så vi har redan bidragit på flera olika sätt genom djurparken också. Men som med Phoenix Fund så är det just det här med att vi samlar in pengar och informerar som är det stora, känner jag. Att vi har bidragit med just det projektet. Jag tror djurparken kan göra väldigt stor skillnad där för att rädda arter. Det är så många besökare, över 600 miljoner människor som besöker världens djurparker idag. Och genom insamlingsaktiviteter så kan vi bidra med väldigt mycket. Men visst är det också så att ni rent konkret, fysiskt är ute på plats i projekt runt om i världen och bidrar med kunskap? Ja, jag har ett projekt i Kenya till exempel på Greve Zebra där en av våra veterinärer har varit nere och hjälpt till att söva zebror på plats och utbyta kunskap med veterinärerna där. Och här sätter man ju på radiosändare eller GPS-sändare på zebrorna för att kunna följa deras vandringsleder. Vart finns vattenresurserna för zebrorna? Vart föder storna sina föl och så vidare? Okej. Okay. Ja. Det är dags att avrunda det här programmet. Jag skulle egentligen bara vilja avsluta med att be er vara konkreta då. Kring varför finns djurparker? Varför är det så? Ska Jenny börja? Ja, alltså vi möter ju varje år tusentals människor som kommer till oss. Antingen i skolklasser eller besökare, gäster på sommaren till exempel. Och vi har ju en fantastisk möjlighet och också en skyldighet. Och vår vilja är ju att inspirera alla människor, barn och vuxna, till ett engagemang för djur och natur. Mm. Och det kan vi ju göra tillsammans med våra djur. Genom visningar till exempel, där vi har möjligheten att genom djuren väcka de här känslorna och väcka intresset i hjärtat. Inte bara försöka pumpa in kunskap hos folk. Utan för det får man från så många andra ställen. I djurparken ska man ju ha en fantastisk dag också. Man ska ju inte bara gå till skolan liksom. Det är ju jätteviktigt att man har roligt samtidigt och då lär man sig också på ett mycket mer positivt sätt. Hur kan man genom en visning, en uppvisning inspirera och informera då? Ja, genom att berätta om djuret och hur situationen ser ut i det vilda också. Och verkligen väcka engagemanget genom att ge ett hopp i hur vi varje människa kan göra så att till exempel tigen kommer finnas kvar längre ut i det vilda. Och just det här hoppet, att det är positivt, det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Sara, du är ju som djurvårdare. Hur bidrar du till det här med information och inspiration och utbildning? Mycket genom guidningar och när man träffar gäster i parken, som vi var inne på, våra visningar är ett jättestor hjälp. För där kan man dels visa vilket djur det är. Många kan ju inte så mycket om djur idag och just genom visningar så kan vi visa upp dels vilka relationer vi kan skapa mellan våra djur. Vilka fantastiska och intelligenta varelser de ofta är som vi vill bevara. Och just berätta då och informera om hoten som finns. Jag tycker det är ett jätteviktigt verktyg vi har. Mm. Och skyldighet också att visa upp dem för att skapa det här intresset för människor. Ja, för ju större kunskap man har om någonting, desto större förståelse får man ju också, en större känsla för det naturligtvis. Mm. Tycker det låter väldigt rimligt och viktigt. Mm. Fler anledningar till varför djurparker finns? Många barn som besöker oss. Och första gången kanske någon får se eller känna lukten av en tiger till exempel. Det kanske finns en ny David Attenborough bland dem som kommer att göra stor skillnad framöver. Ja. Planetskötare pratar man om ibland, som miljömedveten. Jo, men om man kommer dit med positiv lust att man är på en djurpark för att det är kul och om man då är i ett positivt mindset eller man ska säga, då kanske det är dags också att börja berätta lite om de goda sakerna som vi gör för att rädda den här planeten. Och där finns det egentligen hur mycket som helst. Det är en av de största frustrationer jag kan känna, att inte människor vet om hur mycket bra saker som händer också. Därför det är ju på det vi ska bygga en ny värld. Och där är det våra besökare som är barn som ska växa upp och de ska känna till de här lösningarna och använda dem i sin vardag och skapa en bättre planet, vilket jag är helt säker på att vi kan göra. Ja, jag tycker det är en bra sammanfattning. Jag tror att det är viktigt att man ser den här nya bilden för många när det gäller djurparker. Vad djurparker faktiskt gör och att ni står på barrikaderna när det gäller djur och natur. Och att ni har både, som du säger, en vilja och en skyldighet att bedriva det här arbetet.
Så avslutningsvis då, vad ser ni från era respektive yrkesroller som er viktigaste uppgift, er viktigaste roll? Ja, för mig är det att hitta sätt att väcka intresse och att hitta sätt att inspirera för ett livslångt engagemang för djur och natur. Thomas? Ja, det är att fortsätta med goda kontakter med andra djurparker för att bevara en sund population i djurparken. Vad säger du, Anders? Ja, det är väl att ta vara på den här positiva energin som finns hos besökarna så att de både vågar, orkar se hoten och kan se möjligheterna och vägarna framåt och klara av att förklara det. Mm. Ja. Och för mig som djurvårdare är det mycket att kunna förklara djurs beteenden och varför det är så viktigt att kunna bevara djur på det sätt vi gör. Mm. Toppen, hörni. Jag säger stort tack till Sara, Anders, Thomas och Jenny för det här. Jag hoppas att ni, precis som jag, har lärt oss och inspirerats och informerats till en del just till livslångt engagemang. Jag tror att det är jättesvårt att vi ska göra allting var och en, men jag tror att var och en kan göra någonting i alla fall. Jag tror att vi måste utmana oss själva och ta ett litet steg i taget, göra det som ibland kan kännas svårt eller till och med lite jobbigt, men det måste vi för att vi ska kunna ha en värld som är hållbar och fungerande i, och kanske en gång i framtiden inte behöva ha djurparker till och med. Tack för att ni kom. Tack. Och tack för att ni tittade.